Jag vill nämligen inte att ni som förälder ska hamna i situationen där er tonåring har blivit misshandlad. Vad som händer ikväll? Vi kommer att få se lite allvarliga saker, vi kommer att få se skojiga saker och vi kommer att kunna mingla och titta på våra mässa. Tanken är att vi är oroliga för droganvändandet. Det kommer mycket droger in i kommunen, eller i hela Storstockholm, men vi fokuserar på Sollentuna då. Och den liberala inställningen helt enkelt som våra ungdomar har till droger, den oroar oss. En hel kväll med information. Ja, ni som är ungdomar, ni kan ju titta på vilka det är ni möter när ni kryssar runt i Sollentuna på helgkvällarna. Och ni som är föräldrar till tonåringar, ni möter jämnåriga eller äldre som gör natt till dag och finns för era tonåringar om det skulle behövas där ute. Det behövs förresten alltid påfyllning med flera vuxna, så om ni blir sugna på att pröva på så kommer här en hel provkarta på organisationer ni kan engagera er i. Kanonkul, och här kommer en kille till som har varit med oss ute och vandrat. Så att... Också gammal gänget. Men vi börjar med polisen. Sollentunabon och tv-stjärnan Doreen Månsson förhörde närpolisen Anders Jakobsson. Jag jobbar i en grupp i Norrort här som sysslar alltså med jobbar mot narkotika bland ungdomar, och vi jobbar upp till 18 år exakt. Det finns jättemycket narkotika. Det finns i alla skolor skulle jag säga, framförallt det vi pratar högstadiet nu, högstadiegymnasiet. Vi har ju där vi får vår information, allt från lärare, föräldrar, elever, eller oavsett vad vi får den från. Det var viktigast att vi får informationen, då är vi ganska offensiva. Vi åker hem till föräldrarna, vi får några misstankar. Det är så lätt att få tag i, framförallt sista åren känner vi just det här med internet. Det kommer via nätet och det kommer droger som inte klassas som narkotika. Att man använder det som man använder på samma sätt. Och det är naturligtvis farliga grejer. Man vet inte vad man provar eller man testar, utan man provar och ser vad det, att det blir det man får med rus. Mycket är det. Jag tänkte bara fråga de här internetdrogerna. Alltså på nätet så finns det ju, vi har ungefär 25-tal sidor man kan gå in på och titta. Och man kan, när man skriver in det, det finns till och med www.narkotika.se tänkte jag säga. Sen finns det ju alla varianter, så det finns massa olika om man är nyfiken. Om man är nyfiken, ja. Och nyfiken, det får man vara om man är förälder. Då ska man vara nyfiken. Oron och alla frågorna bottnar ju i omsorg och kärlek. Och du som är ung, du vet ju att det behövs en och annan vuxen där ute ibland. När ni är ute och jobbar och stöter på ungdomsgäng med alkohol, så tar vi alkoholen ifrån dem. Är man under 18 år, då får man inte dricka alkohol. Man får inte ens bära på alkohol. Vi skriver en anmälan, för det är ett brott som har begåtts. Man har brutit mot alkohollagen. Vi sätter upp tonåringen som vittne. Och är det er tonåring så blir ni också kallade till förhör då, tillsammans med ert barn. För vi vill veta var alkoholen kommer ifrån. Och vad ska man göra som förälder då? Har ni full koll på ungarna? Det är ju jättesvårt. Jag har två tjejer själv. Jag skulle gärna låsa in dem om jag kunde. Men man får göra så gott man kan. Se till så att ni har nätverk runt omkring. Att ni känner barnens kompisars föräldrar. Att ni verkligen kollar. För när vi är ute en vanlig fredagkväll och det är fullt med barn och det är jättemycket alkohol man får. Men vet dina föräldrar om att du är här? Nej, jag har sagt att jag sov hos en kompis. Ja, men kompisens föräldrar då? Vet de om att ni är här? Nej, men de är på fest. Och så försöker man få tag på någon och så ringer man någon förälder och så är det inget svar. Eller så är de ibland på fest och också brusade och så blir det bara fel. Jag vill påminna om det här med att det är er rättighet som föräldrar att sätta gränser för barnen. Sen är det deras rättighet att bryta mot gränserna, för det ingår ju i processen att bli vuxen.
Men om vi kan föregå med gott exempel och vara konsekventa som vuxna, så kan vi i alla fall ge dem en bra start på vuxenlivet. Jag vill nämligen inte att ni som förälder ska hamna i situationen där er tonåring har blivit misshandlad eller våldtagen, sexuellt utnyttjad. Och jag vill inte heller att ni hamnar i situationen där er tonåring har misshandlat någon eller våldtagit någon. Ibland vet jag inte vilket som är värst egentligen. Bra politiska beslut, engagerade kommunanställda och en hel hög frivilliga. Alla jobbar för att du som är tonåring ska ha det tryggt när du är ute och ränner på nätterna. Fortsätt med det. Möt nu några som gör Sollentuna-natten säkrare och finns där efteråt också om det ändå skulle gå galet. De allra flesta som klottrar väldigt mycket har egentligen bara den umgängeskretsen slut. För att det blir en så stor del av ens liv. Och eftersom det förekommer en hel del droger i klottervärlden, bland de lite äldre, så kommer man förr eller senare i kontakt med det. Jo, vi tar ju dit ungdomar då. Och vi hjälper dem på olika sätt. Vi är lite som en ungdomsgård också. Om du ska göra reklam för nykterheten, vad säger du då? Att vara nykter, det är en sak man aldrig behöver ångra. När ungdomarna kommer till oss så är det oftast för att man har gjort någonting, man har haft oskyddad sex eller så. Det är oftast i samband med droger, alkohol, så man gör saker som man sen ångrar. Vi jobbar med ungdomar mellan 12 och 21 år som har blivit utsatta för brott, gatorelaterat våld, så allt från misshandel, våldtäkter, rån och så vidare. Ja, vi är en förebyggande verksamhet inom socialtjänsten, så att oss vänder man sig till egentligen innan man har hamnat i problem med droger eller liksom kriminalitet, utan oss får man hjälp hos, som förälder eller som skolan när man är orolig för hur ett barn har det, om det är stök, bråk, tjafs hemma eller i skolan. Här är inte fråga om skoj när ni kommer. Jo, faktiskt. Ungdomarna blir jätteglada när de träffar oss. För vissa är vi nya. Det är jag och Annika, min kollega, som är nya fältteamet, socialkontoret. När vi jobbar kvällar, så då är det oftast fredagkvällar. Då börjar vi klockan 6 på kontoret, kolla mejl. Kanske vi har fått någon information om vad som händer under kvällen. Kanske våra kollegor, socialsekreterare, har meddelat någonting som vi ska hålla reda på och så. Och nu ska du berätta för ungdomarna att ni är ute och smygspionerar på Facebook. Vi ligger i buskarna, ni kan inte göra någonting, ni kan inte. Och jag tycker vi i Sollentuna ska vara stolta över alla, dels de människor som gör det här frivilligt och alla de som är anställda som faktiskt går ut på kvällar och nätter. Det här är det. De glömda barnen i Stockholms län, hur många är de? Ja, de är kanske runt 5 000. Glömt barn är man i vilket sammanhang? Man är glömt barn när man växer upp i en familj. Där den ena eller båda föräldrarna dricker för mycket. Vi vill tala om att vi också finns för ungdomarna. Och vad vi har för ungdomsverksamhet. Alltså vi jobbar ju för att föra åsikter från ungdomar till politiker. Och alla åsikter som finns kring droger och alkohol och liksom alla tankar, idéer, vad man har. Det för ju vi också, liksom, för det ingår ju i paketet. Vi har ju haft till exempel Ungdomens dag, vårt samlingsforum kan man säga. Har vi haft temat alkohol, droger och våld. Är det någonting du funderar på? Självklart, alla gånger. Både farsamåse och det där tryggt. Ja, just det. Allting. Har du tonåringar själv? Jag har en dotter som är 15 och sen lite som är 10. Men 15-åring måste man verkligen ha koll. Det måste man. Ja, ut och ränner på kvällarna. Det gjorde aldrig vi. Absolut inte.